Välkomna tillbaka till Scuffed Late Night Show på Scandic Elmia. Och det är powered by Komplett ska jag säga också. Välkomna tillbaka hit. Nu har vi fått ett helt nytt gäng till studion och det är ett gott gäng. Vi ska prata om föräldraskap och spelande, eller snarare relation mellan föräldrar och barn och spelande. Och nu kommer jag lite mer simma in i bild här också, härligt. Så jag tänkte egentligen bara inleda med att presentera vilka jag har med mig i soffan. Och det är Kalix, välkommen hit. Tack. Du har tagit med din pappa också, Daniel. Välkommen du med. Tackar. Nu har vi lite utmaningar med ljudet för vi har bara en handmick så att det är barnen som har mickar. Så att, den här kommer jag skicka ut lite hejvilt. Och så Erik, hej. Hej. Kul att du kunde komma. Ja. Och att du kunde ta med din mamma också, Jenny. Ja. Välkommen till båda. Och så har vi Neo. Mm. Som har med sig lillebrorsan Zack, eller det kanske är tvärtom att du har tagit med storebrorsan. Och så pappa då, Sanne också. Välkomna allihopa. Tack. Kul att ha er här som sagt. Jag tänkte vi ska prata om saker som ofta kommer upp när man pratar om spel. Det brukar ju vara så här att man pratar om speltid kanske, om våldsamma spel, stillasittande, asociala aspekter kring spelande. Och det fokuseras mycket på problemen och kanske lite för lite på möjligheterna med spelande. Så den närmsta timmen kommer vi liksom grotta in oss i det här. Den närmsta timmen säger jag nu. Den närmsta halvtimmen blir det nu för att vi hade en lite längre paus än vi hade tänkt. Men så, ungefär en halvtimme så kommer vi prata om det här. Så till mer har jag er helt enkelt. Så jag tänkte bara börja fråga, vilka spel brukar ni spela tillsammans hemma? Är det något ni spelar tillsammans? Varsågod. Vi har kört mest Fortnite ihop. Sen är Kalix inne och snurrar lite i Ark och Minecraft och där har inte jag landat riktigt. Är det kul att ha med sig föräldrarna och pappa också när vi spelar? Typ. Ja. Vad är det bästa med att ha med sig en förälder när man spelar? Man har någon att prata med. Ja. Och vad är det sämsta då? De förstår inte direkt så mycket. Han är inte lika... Han håller på. Han är inte lika skillad som dig alltså? Nej. Spelar du något mamma också eller? Nej. Nej, pappa. Mm. Erik, spelar ni någonting tillsammans, du och mamma? Det är som ett spel som heter Portal Knights. Mm. Och vi spelar mer. Minecraft. Ja. Mm. Och Dungeon, vi spelar Dungeons 3 också. Ja, Dungeons 2 och Dungeons 3. Ja. Och så letar vi hela tiden efter nya spel att spela tillsammans. Ja, hela familjen. Kan du berätta lite Erik, vad är Dungeons? För jag har inte spelat den en gång. Vill du berätta lite om vad det är för spel? Det är precis ett spel. Ett spel som hela kanen. Ja. Som hela kanen. Men vi kommer in i en dungeon och förstör ting. Så vi ska få revenge och döda kungar. Ja. Och det kan, man, kan man spela tillsammans? Eller? Ja. Mm. Ja, man kan köra mot varandra. Ja. Mm. Och familjen Hedlund längst bort då. Vad brukar ni spela tillsammans? Skicka micken nu precis. Ja, det blir väl LOL, Ark här också. Det är världens bästa spel ju. Sen så CS har det blivit lite mer nu. Mm. Vilket spelar du helst Neo med pappa? LOL. Mm. Varför då? För båda förstår mycket om spelet och båda har en bra strategi och spelkunskap. Ja, så du behöver inte lära pappa så mycket om just det här spelet. Mm. Du då, Zack, vad tycker du är roligast att spela med resten av gänget och föräldrarna? Jag har typ inte spelat med någon gång. Nej. Vad spelar du själv då? CSGO, Minecraft och Roblox och Tecnet Launcher. Ja, men ni spelar inte Minecraft så mycket ihop då? Utan... Jag har aldrig spelat Minecraft. Okej. Okay. Och mamma i familjen spelar hon någonting? Ja, det kan bli lite Mario Kart kanske. Ja. Ja. Men till er föräldrar då lite grann. Vi kan börja med Tanne eftersom du har micken. Hur ser liksom engagemanget generellt sett ut i ditt barns eller dina barns spelande? Hur brukar det se ut en vanlig dag liksom? Det är ju ganska mycket spelande som gäller. Ja. Så är det. Ja. Men vi har ju lite krav innan och det är att läxor ska vara gjorda och sånt då. Ja. Det ska vara städat på rummet. Det går det så där med, men... Men ni åker ju till Dreamhack tillsammans, ni tre. Ja. Har ni gjort det förut, eller? Ja, det med Neo förra sommaren. Ja, just det. Så det börjar liksom nu? Ja. Och ju äldre ni blir, desto
desto mer kommer det behöva bli att pappa får fråga om att få följa med snarare än tvärtom. Misstänker det att det är snart är att du kan åka hem pappa så. Ja. Men hur är det, vad gör ni här då när ni är på DreamHack? Vad är det ni hittar på tillsammans? Vi spelar och utforskar. Ja. Vad det finns att göra på själva mässan? Ja. Vad har ni spelat hittills då? Jag har spelat lite CS, Fortnite och lite annat. Men Jenny och Erik, hur ser det ut för er hemma? Liksom hur är kretsar mycket kring spelande hemma? Ja, alltså nu är vi ju en familj där samtliga medlemmar i familjen är gamers av något slag liksom. Så att det blir ju väldigt, väldigt, att både Erik och hans storebror skulle växa upp och bli gamers, det var ju ingen fråga om saken. Utan det blev så helt enkelt. Det visste vi från start. Så att det är ju väldigt mycket spel hemma. Det är det, absolut. Och det ser ut som du spelar andra spel än digitala spel också? Ja, alltså vi spelar brädspel, rollspel, allt möjligt. Så att det är mycket, mycket spel hemma i vår familj. Och varför säger att det ser ut så är för att du har en t-shirt det står fria ligan på, eller free league. Ja. Så det var därför jag sa att det ser ut. Lite smygreklam. Ja, Karlix då? Och Daniel, hur ser det ut liksom, en vanlig dag runt middagsbordet? Pratas det spel ofta eller är det mest isolerat till... Liksom. Nu spelar vi, eller handlar det om spel hela tiden hemma? Nej, inte hela tiden. Men mer än bara när ni sitter och spelar. Pratar ni spel vid, typ, när ni sitter och käkar middag och sådär? Ja, det kan komma upp då och då. Ja. Och ni pratar grejer då? Ja, jag hänger ju med rätt mycket i det. Mamma är väl lite mer frånkopplad. Ja. Sen är det ju... Karlix har en äldre bror också som är 20 nu. Han spelar ju också rätt mycket. Och så en lilla syster på 8. Hon spelar också mycket med Karlix och det kompisgänget. Så de är ju några stycken. Så det kan ju bli lite livat ibland. Man får dämpa dem lite. Men hur sitter ni och spelar då? Eller hur sitter barnen och spelar hemma? Hur sitter ni? Sitter ni i vardagsrummet eller sitter ni liksom i eget rum idag? Jag sitter i mitt rum. Och pappa är förpassad till källaren. På Discord-servern? Jag är med en del på Discord-servern. Sen har vi ju ett... Vi är stödfamilj också, så att jag lånar ut min dator till den grabben. Då, så att jag behöver ha kopplingarna på Discord. Och då brukar det sitta 10 eller 12 olika samtal som är uppstartade. Med olika konstellationer. Så att där får man ju lyssna av lite och se vilka de spelar med och de bitarna. Så man har lite koll på läget. Precis. Upplever ni föräldrar i allmänhet att det är svårt att vara en del av det, just att vara en del av samtalet och det? Höra det som händer runt omkring. Vi får skicka... Förlåt, upprepa det. Ja, men tycker ni att det är svårt att vara en del av just det här samtalet som kanske sker kring era barns spelande med deras vänner? Eller är det enkelt att, så att säga, höra vad som händer och hålla lite koll och känna av stämningen och vara med, liksom, vara närvarande? Alltså jag kan ju säga att med Erik är det väl inga större problem. För vi sitter alla, eller pappa och jag och Erik sitter i samma rum och spelar. Medan storebror däremot, han är 15, så han är ju inte jätteintresserad av att spela med oss. Och det är hans samtal vill hänga man ju inte alls med i, för det är ett helt annat snack. Men när vi kör ju lite, i och med att vi sitter i samma rum så behöver vi inte köra Discord precis. Så. Men det är väl inga större problem hemma hos oss i alla fall. Nej. Hur gör ni? Hur sitter ni och spelar? Liksom? Hur är du med i det som händer? Jag sitter i vardagsrummet och grabbarna så har dator på rummen. Ja. Så när de spelar med kompisar då har man ju noll koll nästan. Ja, just det. Om man inte går in och kollar och lyssnar vad de snackar om. Just det. Men pratar ni om det som har sagts under dagen liksom, när ni sitter och käkar ihop eller när man nu kommer samman? Kommer upp då så här, men det här hände i matchen eller de här spelade jag med? Eller så. Precis, det är mycket prat om spel och kompisarna spelar med. Och. Ja, just det. Så det kommer ändå upp även om du inte är fysiskt i miljön där? Absolut. Ja. Men hur är det med era lärare i skolan då? Fattar de någonting om spel? Karlix, förstår dina lärare någonting om... Nope. Spel? Ingenting? Ingenting. Ingen av dem? Ingen. Nej.
Hur är det för er andra? Förstår lärarna vad ni pratar om när ni pratar om spel? Lite grann, några? Ja. För jag är utbildad lärare själv, jag har pluggat lärare och jag har jobbat lite som det. Jag märker ju att så fort man pratar lite om spel med barn i typ matsalen eller någonting, om de sitter och pratar om spel, så märker man att de är så ovana vid att någon vuxen i skolan gör det. Så det blir väldigt mycket att de tycker det är kul och att man får prata med dem väldigt mycket om spelet. Och det är ett tecken på att det är väldigt få som gör det, vilket är lite synd i sig. Men hur är det hemma då? Blir det någon tjafs om spelandet hemma någon gång? Om tider eller om innehåll, vilket spel? Du sa ja direkt. Blir det någon tjafs om spelandet hemma någon gång? Om typ att man spelar för mycket eller spelar fel spel? Eller? Glömmer att göra läxan innan man sätter sig och spelar. Ja. Och det funkar inte alltid 100%, sa du? Nej. Det är, och sen ljudnivån är väl också en sån här grej som det tjatas om ganska mycket hemma. Ja. Vilket spel är det som är värst vad gäller ljudnivån då? Nej, det är ju Neo när han spelar Fortnite. Ja, jag väntade mig det svaret. Zack har inte kommit dit riktigt än. Han ragear inte så än. Just det. Och vad svarade du då när pappa tjatar på dig att du ska vara lite lugnare när du spelar Fortnite? Irriterad blir jag bara. Vad sa du? Jag blir irriterad. Ja. Men hur funkar det då? När ni pratar om det sådär, men du måste dämpa det och det är för mycket rageande och sådär. Är det något man kan prata om liksom, eller blir det så här svårt att möta sig det på något sätt? Just för stunden så då brukar det bli konflikter, men sen efter en stund så brukar han lugna ner sig och komma och be om ursäkt och liksom förstå att man inte ska sitta och skrika klockan 11 på kvällen när man bor i lägenhet. Just det. Ja, det är en utmaning med ljudnivån. Det är just exakt det exemplet fick en vän till mig som också frågade sådär. Han frågade på Twitter alla sådär, men hur ska man göra just Fortnite och hög ljudnivå? Hur är det för er då? Är det någonting som blir liksom blir det någon konflikt någon gång kring att du spelar för mycket eller du spelar fel spel eller tjafsar ni någon gång om spel hemma? Alltså det är väl egentligen mest med storebror som det blir konflikter. Erik är väldigt duktig på att lyssna och vara lyhörd på när vi säger ifrån att han ska vara tyst eller om han ska sluta spela. Så att, med storebror däremot, där blir ju mycket skrik och mycket högljutt och då brukar man få liksom ryta till och säga till honom. Och då brukar sluta med att han stänger dörren snarare än att han sänker sig. Helvetet. Ja. Sådana ord brukar komma ut, precis. Exakt, ja. Fast betydligt fulare ord också om man säger så hos 15-åringen. Det blir helvete det där. Massa skrikande. Men hur jobbar ni kring det hemma då? För att det är ju liksom, som jag ser det, en del av många saker i en uppfostran. Jag spelar ju bara en detalj, men är det svårt att bemöta det? Eller är det ett naturligt samtal för dig som förälder att prata om det? Alltså, vi hade faktiskt en diskussion om det igår där jag tycker att för min son, han har vad jag tycker i alla fall är ganska sunda värderingar normalt när det gäller att folk som pratar rasistiskt eller sexistiskt eller homofobiskt eller någonting sånt där. Men det är ju som tyvärr, som alla vet som spelar lite grann, så är det ju ganska vanligt att man många ungdomar och även vuxna slänger sig med uttryck som inte är så trevliga. Mm. Och vi hade ju en diskussion om det igår om att, men snälla hjärtat, du som ändå vet, du tycker ju inte om det. Du tycker ju inte så här. Och nej, men det är grupptrycket menar han på liksom. Och det är ju jättesvårt att komma åt. Men jag kan ju stå där med en pekpinne och slå honom på fingrarna hur många gånger som helst och att han säger till honom att han ska tänka på språket. Men när alla andra han spelar med pratar på det sättet, då är det klart att han dras med. Så att det är en ongoing battle där hemma helt enkelt. Mm. Det är det. Ja. Men som sagt, underlättas av att ni har koll på ramar eller liksom grundkunskaperna kring spelen. Det upplever jag ju många inte har och då blir det ju bara så här. Då kan man inte nå varandra någonstans utan då blir det bara en konflikt. Det finns en oförståelse mitt emellan. Men hur är det för er då hemma? Finns det en konflikt kring spel någon gång? Konflikt vet jag inte. Det är nog mer att vi försöker hitta eller försöker få dem små och hitta tiden när de själva ska lägga ner spelandet. Ja. För att nu får man gå in och säga att nu är det dags att stänga ner, men att hitta nu är det kvällsmat, nu är det tandborstning och liknande, att man dödar av spelet själv. Jag vet inte om det är så framgångsrikt, men det kommer väl komma. Det är väl mer att man ska göra dem medvetna om att det finns de här
tiderna som man ska hålla. Ja. Maten är ju en sån där klassiker som brukar dyka upp. Och ja. Då är det ofta att man ropar lite innan käket är klart och säger att nu är det på gång. Och då vet de att de spelar klart matchen eller det de håller på med. Och sen så dyker de upp då, så att jag går sällan ner och bryter mitt i något spel. Och i och med att de ofta interagerar med andra på nätet så kan det ju få lite negativa effekter. Både för dem själva och för det laget de spelar med. Ja, så att då brukar jag försöka hålla det till att de dyker upp så fort de vet att nu avslutar det, håller på med och så kommer man upp och käkar. Ja. Det är lite som en fotbollsmatch, det går inte att gå in och bryta mitt i. Nej, exakt. Spring in på planen. Rent fysiskt, ja. Rent fysiskt blir lite, man ser det rent fysiskt på ett annat sätt i fotbollen, men här är det ju samma sak i mångt och mycket i spelandet. Ja. Man inte agerar med andra. Men Carlix, vad tycker du om, vad är det du liksom får ut mest när du spelar? Vad är det du tycker är det bästa med att spela liksom? Det är roligt. Jag brukar få ett leende varje gång jag typ tämjer något coolt bar. Mm. Det är det bästa? Ja. Erik då, vad tycker du är det bästa med att spela? Om du spelar Dungeons till exempel, vad är det? Det bara känns skönt. Ja. Det är skönt och... Bara känns skönt. Ja. Bara känns skönt. Ja. Det är allt. Allt. Neo då, vad tycker du är det bästa med att spela? Att ha kul. Mm. Och sen typ spela med kompisar, prata om dagen. Mm. Så när efter skolan eller vad det nu är man, så fortsätter man spela ihop och snacka där? Ja. Ja. Sack då, vad tycker du är det bästa med att spela spel? Spela med kompisar och ha kul. Ja. Och spela med kompisar är det flera stycken som nämner det också. Men i skolan och så då, för jag nämnde ju föräldrarna lite förut, eller lärarna lite förut menar jag. Hur låter det på typ föräldramöten och sånt? Kommer det upp mycket på Sanni nickade borta om spelande just när man sitter och diskuterar olika frågor kring barnen, är spelande en sak som brukar diskuteras? Jag har haft två möten om det i skolan nu på vintern, hösten för nyårs klass då, och just språket de använder på nätet till varandra. Det är väldigt grovt alltså. Ja. Och det är, de tar med sig det till skolan sen när de är i grupp och så. Ja. Så pratar de likadant som de gör online. Och även om de inte gör det när de är själva, men när de är i grupp så blir det annat. Och vad beror det på att det blir så, tänker du, Neo? Att man uttrycker sig så här fulare liksom, eller värre när man spelar på nätet än man gör när man är i klassen? Nej, jag vet inte. Nej. För känner du också så att det är liksom, sämre språk när man spelar än annars? Ja. Ja. Känner du att du själv också gör det? Alltså du själv hamnar i att du säger grejer som du inte brukar göra annars utanför spelet? Ja, ibland. Ja. Och det är ju upplever jag i alla fall. Jag vet inte om ni känner likadant, men är det en liten effekt av att det är så himla få vuxna i den miljön. Alltså, om man spelar fotboll till exempel, håller du på med någon annan sport eller någonting utanför? Nej. Om man gör det så är det ofta att föräldrarna står vid sidan och tittar på när man spelar. Och då kan säga att ja, men det där var inte okej, eller en vuxen ledare kanske då, tränaren i första hand kanske säger att men så får du inte säga till motståndarna. Men det finns inte riktigt i e-sporten. Och då blir det kanske lättare så att det blir ett fulare språk, för det finns ingen vuxen som kan säga till att så här ska det inte vara. Typ. Jag vet inte om ni upplever samma sak, att det finns en brist i er närhet på andra vuxna som engagerar sig i det på det sättet. Absolut. Ja. Man skulle bli bättre på att hoppa in i Discord-samtalen de har och liksom bara sitta med och kolla läget inom emellanåt. Ja. För gör man det regelbundet så vet de ju att det kommer vara vuxna som kollar till oss här också. Så då kanske får någon effekt. Ja, för ja precis. Daniel säger att du ska berätta, Carlix, vad pappa gör. Brukar göra. Upprepa. Ja, men just vad Daniel brukar göra just för att lyssna på när ni pratar i spelen. Eller hålla koll på er så att ni sköter er i spelet. Du börjar tjafsa och leva lite i spelen. Vad händer då? Han kommer in i rummet och säger, nu får vi, vänta, nej, vänta, nu är det fel. Jag lånar era headset och pratar med allihopa. Ja. Smart. Men så sitter jag och lyssnar med. Så kan du snacka med alla samtidigt? Alla samtidigt, ja. När det börjar dra iväg lite för högt och lite för mycket och sådär. Men i det skedet då, vi skickar den här igen, det blir maraton. Men
i det skedet då, hur låter det runt omkring? För det tas upp ett ämne, det är svårt att barnen pratar så, har fullt språk när de spelar och det tar med sig i skolan. Precis. Hur tas det emot av de andra föräldrarna då? Vad är det för liksom reaktion som kommer upp då när ämnet lyfts? Ja, det är ju mycket okunskap eftersom att många föräldrar spelar inte själva. Mm. De har dålig koll helt enkelt. Mm. Och där är det... Standarden är ju att barnen blir arga och skriker på föräldrarna för att de kommer och säger maten är klar, kom och ät. Mm. Mitt i en match. Mm. Som vi tog upp tidigare. Mm. Och ja, men kan du, känner du att du orkar liksom ta den striden då inför resten av föräldrarna? Är du i underläge där om du skulle säga? Ja, i underläge, ja. Men vi, några förstår ju, man försöker ju ha en dialog och prata liksom utifrån egen erfarenhet och sånt, så det blir ju bättre, men ja. Det behövs jobbas på. Ja. Men Jenny, du som är liksom mitt i smeten och en spelande familj, hur upplever du att de runt omkring dig har gentemot sina barn och spelande? Har du många som har en liknande relation till sina barn och spelandet, eller är det vanligare med motsatsen, att man inte har? Det är nog vanligare med motsatsen. Ja. Jag känner väl, det jag har reagerat över åren som jag har reagerat på, det är ju att föräldrar är ju så dåligt insatta i vad de olika spelen är och vad det innebär. Och låter sina alldeles för unga barn spela spel som kanske inte riktigt lämpar sig. Mm, GTA, det klassiska exempel. Ja, absolut. Det har ju varit bandlyst hemma hos oss, speciellt till den äldsta sonens stora förtret. Eftersom att både jag och min man har ju varit fullt medvetna om vad det var för spel. Och även andra spel liknande, det har vi ju... Nu är han ändå 15 och det har ju blivit lite svårare att sätta bromsen där. Absolut, men i ungdomen så var det ju många av hans kompisar som satt hemma och spelade GTA. Och vi blåvägrade liksom. Ja. Ja, det är klurigt det där, just det där ämnet. Att, har ni kompisar som får spela spel som är högre åldersgräns än vad ni är? Har ni kompisar som spelar typ Fortnite eller GTA eller andra spel? Ja. Som ni egentligen är för små för att spela? Ja, jag har den här vännen som jag inte säger namnet på. Ja. Anonym, det är bra, jättebra. Han spelar Apex. Ja. Har du någon gång sagt då till pappa eller mamma att han får spela Apex, varför får inte jag göra det? Nej. Du har inte gjort det? Nej. För det är nog en jättevanlig grej ändå jag hör både från min son och från andra runt omkring att man får spela. Och då får man försöka förklara att men det är upp till varje förälder att bestämma det. Men, hur känner ni då föräldrar? Har ni fått någon sån liksom, påtryckning från era barn? Eller hur förhåller ni er till liksom, PG? Ni kanske inte själva tycker att det är så viktigt att hålla sig till den åldersgränsen. Jag tror det är rätt viktigt att som förälder veta vad det är för spel och kanske vara delaktig i det i början. Så man... Mer det än att man litar blint på PG:n. Jag tycker GTA i sig är ju ett fantastiskt spel när du kan göra så mycket med bilar. Du kan hoppa, du kan flyga, du kan utforska enormt mycket. Lyckas man då hålla barnen borta från de mindre roliga elementen så är det ju ett fantastiskt spel. Så jag tror GTA i sig har fått rätt mycket skit trots att det kan leverera ganska bra upplevelser för många. Det är att vara med och vara delaktig. Ja, precis. Men rent generellt så är det rätt bra att hålla sig borta från de lite mer våldsbejakande spelen i den aspekten. Då. Men för det är ju all skillnad. Nils spelar ju också då, vet du, Horizon, alltså Horizon Zero Dawn. Men då får han ju inte skjuta någonting. Han får bara gå runt och titta på världen. För det är också så här, oj vilken häftig värld får vara i och bara utforska. Men sen när man börjar komma till striderna så får han inte göra det. Men det kan jag ju säga då. Nej, det får du inte. Då byter vi spel. Liksom. Så att, men det förutsätter ju som sagt att man har koll då på... Att föräldrarna är medvetna om vad det är för spel och är med i. Precis. Ja. Men hur gör ni... Fortsätter frågan. Hur gör ni med åldersgränsen med spel? Nu får ni så här, avslöja era mörka hemligheter. Håller ni till åldersgränsen eller hur brukar ni göra? Beror nog väldigt mycket på spelet skulle jag säga. Mm. Som sagt, vi är ju ganska insatta själva. Och, men för det mesta, ja, absolut. Men som sagt, 15-åringen där hemma är lite svårare att bromsa. Ja. Men absolut. Mm. Hur gör du, Sanne, eller hur är ni hemma? Vi håller oss inte till åldersgränserna. Mm. De har ju spelat GTA båda, de här två grabbarna och så. Men däremot försöker jag ju hålla koll så att de inte går in på typ de här herrklubben som finns bland annat och sånt. Ja. Så det är fortfarande samma
grej att du är liksom engagerad och ser att det här innehållet funkar och det här innehållet funkar inte. Ja. Ja. Det finns ju en del skräckspel och sånt som jag inte hade låtit någon spela. Nej, men precis. Som sagt, det beror mycket på vad det är för typ av spel eller vad det är för spel också. Och det finns ju forskning på det som säger, nu är det ju inte kanske just forskat på unga barn som spelar liksom, spel som är flera års, nivåer över deras åldersgräns så att säga. Men det finns ju exempel på att spel gör det inte våldsam utan det är snarare som du sa nu precis att det kan göra en rädd. Alltså skräckspel till exempel kan göra en rädd men att det gör inte barn våldsamma att spela den typen av spel som faktiskt har ett våldsamt innehåll. Sen är det väl inte superbeforskat men det finns ju en forskningsrapport som säger just den grejen. Alltså. Att det är mer ilskan att man kastar en handkontroll snarare än... Och det är ju mer tävlingsbaserat snarare än att det är våldsbaserat. Då. Man hör ingen säga att man blir bra på fotboll för man spelar FIFA men man blir våldsam om man spelar GTA. Ja, precis. Nej, men precis här. Och, ja. Men om man jämför med spel med andra intressen och aktiviteter som barnen har, hur ser liksom fördelningen ut i engagemang där? Har ni andra saker som de är engagerade i? Någon idrott eller annan föreningsverksamhet? Liksom? Ingen av mina barn har hållit på med någon idrott i dagsläget. Ni höll på med innebandy ett tag, men det slutade med. Ja. Och hur ser det ut för er andra? Håller du på med någon idrott, Kalix, eller något annat? Någon annat intresse som inte är spel? Nej, inte direkt. Nej. Och de andra barnen i familjen? Ester kör ju innebandy och hon ska haka på fotboll här, i 8-åringen. Men 20-åringen är svårt att få in något. Han styrketränar och kör lite kondition och så. Ja. Men sen är det mycket spel. Men dottern är, hur upplever du att det är kring henne i din närhet, så att säga, typ mor och morfar, farfar eller så, vilken det finns. Hur de liksom förstår idrotten jämfört med deras spelintresse? Farmor, farfar och mormor, morfar är ju nog ganska öppna med och förstår och har blivit införstådda i hur det fungerar och vad som händer och sker med spelandet, att det finns en aspekt kring det. Jag får ju ta en del med fruns syster, hon har ju också en spelande grabb och lite det här med hur man kan hantera situationer istället för att försöka landa i konflikter och där har ju hela släkten blivit inblandade i, så att det är en ganska stor medvetenhet kring spelandet i just våran släkt. Mm. Men skulle jag nog vilja se att Kalix kör lite mer fotboll kanske eller någon fysisk sport så. Men jag har inte landat i det riktigt. Det såg inte ut som du var övertygad där om att du skulle göra det, Kalix. Men hur har det varit för er som spelar då, barnen? Har ni råkat ut för något när ni har spelat online att folk har varit taskiga mot en gång? Neo, har du varit med om det? Om du spelar mycket Fortnite så är du ju i alla fall i liksom en online-miljö där du träffar många andra. Har du råkat ut för någon att någon har varit taskig eller liksom sagt någonting oschysst? Det kanske är en sån här fråga. Ja, det är klart att man har för att det är den hela tiden. Men hur brukar du vara då? Hur brukar du... Jag brukar bara ignorera dem. Ja. Blocka eller bara strunta i att de säger så. Ja. Ja. Ni andra då? Har ni varit med om något sånt när man spelar något online-spel? Nej. Att folk är taskiga? Nej. Jag har aldrig kört in en sån. Skönt. Jätteskönt. Kalix, har du det? Ja, på Rainbow. Ja. Jag blev teamkillad. Oj, ja. För att de sa att jag var SKIT. Jaha, ja. Bra att du censurerar. Ja. Men, och hur gjorde du då? Hur svarade du? Jag bara skrev i chatten varför jag kan hjälpa laget. Ja. För då spelar jag dock. Ja, alltså healer eller? Ja, jag healer. Ja. Och sånt. Visst ja. Och sen så bara lämnar jag matchen och gick in i en annan. Ja. Och hur tänker ni då, Neo och Kalix som sa att ni hade varit med om sådana saker? Är ni liksom vana vid att det är så och tänker man att... Jag menar, om någon i skolan är taskig så är det ofta att någon tar upp det och säger så, ja, men någon lärare eller någon annan säger men så det ska det inte vara. Känns det som att det finns något sånt i spelvärlden eller är det bara så det är? Liksom, man är van vid att folk är lite taskiga mot varandra när man spelar. Typ. Att man är van vid? Mm. Men har ni försökt någon gång att säga emot eller säga ifrån liksom, att det var inte schysst? Ja. Ja. Hur gick det då? Inte bra. Blev de ännu mera taskiga? Ja. För det tänker jag är en sån här grej. Vi har jobbat med många e-sportläger för barn
och då ungdomar. Och då brukar det vara så att många kommer till oss och är så här, om man har varit som ni pratade om, att man har spelat Fortnite eller någonting. Och då är det som att det ska vara så, eller det är så det är bara, så man kan inte göra så mycket åt det. Och det tycker jag alltid är lite jobbigt att höra, för jag tänker liksom som lärare att om det är någon som är taskig på något klassrummet så är det ju verkligen mitt ansvar som vuxen att så här, ta tag i det och ändra det. Men därför blir det så jobbigt tycker jag att många barn kanske kommer in i en miljö online där det är så. Så det, man känner sig inte så himla glad när någon säger att man suger liksom. Hur ska vi liksom tackla det då? Vi som är vuxna, vi som är föräldrar. Hur ska vi göra? Är det någon som har en... Daniel får tillbaka micken. Ja. Jag tror inte det finns något bra svar, utan det är nog att försöka bygga en kultur där man som vuxen är med mer. Lite det du var inne på innan, att man är inkluderande och försöker få barnen att förstå att man ska vara inkluderande också. Mm. Det saknas nog lite för många vuxna förebilder i vardagen, i spelandet. E-sportlag och liknande ikoner, då får man ju bara se vid vissa tillfällen, men i det vardagliga så saknas det lite för många vuxna. Mm. Så det är nog att försöka få med lite fler där kanske, eller vara mer inkluderande själv. Jag ska bara säga det till streamen också, vi är ju några minuter över tiden här nu och vi kommer köra till 10 över med det här gänget och sen så kommer vi byta, så att ni vet om det, att vi drar över lite eftersom vi börjar lite sen. Så har vi sagt det. Till föräldrarna då, skulle ni kunna tänka er att hålla e-sportträningar eller så på samma sätt som många föräldrar arrangerar sig i barnens idrottande? Absolut. Mm. Ja, absolut. Inga problem. Det hade jag jättegärna gjort. Då har vi rekryterat 2 nu då. Ska vi se. Absolut. Grabbarna har pratat om att de vill ha lån kalas nu när de fyller år till och så. Just det. Vad ska ni spela då Zach, när ni kör lån kalas? Minecraft. Ja, Minecraft-kalas. Bygga en gigantisk födelsedagskårta i Minecraft. Ja, men hur långt ifrån tror ni vi är då? Tror ni att vi kommer få se om några år att många vuxna, typ som man är fotbollstränare eller handbollstränare eller innebandy eller vad det är, att det är många som tar tag i det? Ja, men nu kör vi en grupp här. Nu har vi ett gäng vi tränar i e-sport. Jag hoppas det. Ja. Vad säger du då, Neo? Skulle du vilja det att typ pappa eller någon annan av dina klasskompisars föräldrar eller om du spelar med skulle liksom starta en typ förening eller något och coacha er i Fortnite? Skulle det vara något kul att göra? Ja. Mm. För då kan man spela då kan man spela spelen man gillar och ha kul med sina kompisar samtidigt. Mm. Mm. Precis. Du då, Alex? Skulle du vilja att pappa eller någon annan coacha dig i något av spelen du spelar och typ göra det en gång i veckan eller så? Det skulle vara jätteskönt. Ja. Vad skulle du vilja lära dig då? Vad de flesta artdinosaurierna tar för att tämja. Vilket som är mest effektivt och sånt. En bonusgrej med det är att då måste föräldrarna sätta sig ännu mer in i spelen också om de ska kunna svara på den typen av frågor också. Men vi avrundar lite om några minuter här, men har ni några tips på både föräldrar och barnen? Har ni några tips på hur man borde prata med varandra för att bli bättre på just att prata om spel på ett bra sätt hemma? Att man ska kunna prata med varandra utan att det blir en massa tjafs och konflikter, utan mer så här. Ja, så att spel blir en del av livet som alla andra saker. Jag är med och driver ett LAN. Och det här LANet har varit så att det är väldigt många vuxna som dyker upp med sina barn. Man märker att det är fler och fler vuxna som har barn uppåt 10-15 år och dyker upp tillsammans på det här LANet. Så vi har försökt att anamma den biten att man ska dyka upp tillsammans med föräldrarna då, eller ta med sig föräldrar och sitta och lira lite. Och där får man ju en miljö som gör att man kommer in i det lite bättre. Mm. Så att fysiskt ta sig till en plats tillsammans? Ja, tillsammans. Gamingcaféer, där har man alla spelen. Där kan man testa spel tillsammans med ungarna. Så ta sig dit, ta sig tiden att umgås med dem i deras miljö lite. Tror jag är ganska viktigt och ganska bra att göra. Är du med på LANet nu i jul då? Kommer du ihåg det? Ja. Och syskon också? Ta med dem. Min syster kommer kanske hänga med. Ja, vad spelar hon då? Minecraft och Roblox. Roblox spelar jag mycket hemma också. Och Fortnite också. Mm. Kul.
Ja. Men, och, har ni någon mer, Jenny, någon mer tanke på hur man kan... Mest egentligen kanske bara att intressera sig för vad de pysslar med. Alltså att ställa frågor och ta en del. Jag menar, jag inser att inte alla kanske varken kanske har tid eller intresset att sitta och spela med barnen så som vi har där hemma. Men ställ frågor, intressera dig. Se om du kan ta reda på lite mer och kanske chocka barnen genom att komma med frågor som de inte skulle kunna tro att du kunde. Detaljerade frågor liksom. Ja, men jag tror att de bara att visa att som förälder att man är intresserad eller i deras intresse tror jag också kan hjälpa mycket faktiskt. Öppna upp liksom för det snacket. Ja, absolut. Ja, Sanni, har du någon idé om man kan underlätta kommunikationen kring spelande? Nej, jag tror de har fått med det mesta här. Ja. Det är väl att föräldrar som inte spelar så måste lära sig att man kan inte pausa en online-match. Nej. För man får säga till 20 minuter innan maten är klar att nu är det mat om en stund. Ja. Nummer ett tips verkligen. Alltså. Det finns med även med i den här boken. Att det är exakt det scenariot. Nu håller jag sagt på att somna där borta så jag tror vi ska faktiskt avrunda. Men innan vi gör det så ska jag bara tacka för att ni har varit här. Så ni ska, jag tror att ni kanske inte behöver en sån här bok, ni som är här. Men ni kan ju ta med och dela till någon annan som behöver kanske. I er närhet. Och sen så, ni som verkligen har varit stjärnorna här ska ju få varsin sån här. Så nu har jag faktiskt bara tre, så ni två kommer få dela bok. Nu står jag lite för kameran här, men det är Minecraft-böcker. Tre stycken olika. Så att en till Kalix då. Varsågod, du kan ta den där översta. Det är enklast. Erik. Och så får Zack den. Så får du dela med dig till Neo också. Nej, det får du inte. Du spelar inte Minecraft. Nej, då passar det perfekt att Zack får den. Men hörni, tack så jättemycket för att ni tog er tid att komma hit. Och kul att höra om alla bra tankar på hur man kan liksom engagera sig tillsammans med barnen, för det är det handlar om. Alltså, uppmaningen som ni sa här, uppmaningarna som ni gav på slutet, för att skicka med till er som tittar, om ni är föräldrar som är nyfikna men inte så kunniga, att våga ge er in och våga ställa frågor och visa att ni bryr er. Men vi kommer tillbaka alldeles snart, om 10 minuter ungefär så är vi tillbaka, och då har vi en diskussion om hur e-sporten kommer kunna passa in i den traditionella sporten, eller om den borde göra det. Det blir en diskussion värd att ha. Så att, kom tillbaka om en liten stund så säger vi det.